En drone är ett stycke musik som nästan står still. Det kan vara en ton eller oftast ett ackord där det inte händer så mycket. Inga ackordbyt, ingen popmusik direkt. Det finns vissa exempel på gammal folkmusik där drones är ett stort inslag. Mycket av ambientmusiken idag är också byggd kring en drone. Ett ackord kanske som är samma genom hela låten. Det kan låta ungefär så här.